Sveriges Riksradio, program 3. God afton. Efter en timmes uppehåll ska vi nu börja vår kvällssändning. Ja, den fortsätter ju hela tiden sedan, även i natt. Men vi ska börja här med Rakt över disk med Klabbe. Men jag hinner också tala om att Dagens Ekos andra upplaga börjar i ettan nu. Och i tvåan har vi den finskspråkiga sändningen Tennen. Alltså, Rakt över disk med Klabbe här. Ja, det här ljudet innebär att ni inom några få sekunder, kära lyssnare, kommer att få höra den beljudade signaturmelodin till inget mindre än Rakt över disk. Har det börjat redan? Ja, det har det. Här gäller det att snabba på. Jag vet inte, jag stod här och hade inte en aning om vad jag gjorde. Jag trodde inte alls signaturen skulle börja så här fort, så att jag stod ju faktiskt här och ja, det skulle ni inte tro om jag talade om. Om jag talade om det, då skulle era öron skrynkla ihop och lägga sig som små lövvinslar här på axlarna. Men jag kan ju tala om det baklänges, så jag hade faktiskt en liten kugge för mig. Vet ni vad jag gjorde? Jo, jag... Och då sa Micke Johansson som var tekniker att så där kan du inte börja programmet, så jag tänkte att du får väl börja på någonting annat till sätt. Och varför inte till exempel med en platta? Moosh, boosh, boosh, boosh. Ja, jag försöker sakta stava till The Moody Blues. De drömmer om olika stjärntecken här. The Gemini Dream, Moody Blues.